skön seger idag förstås, Rasmus. Ja, det var bra med clean sheet, bra med vinst. Kanske vi skulle ha gjort lite fler mål, mig själv med, men ja. Vad visste du om det här motståndet innan matchen? Hur tycker ni ni tog er an dem? Vi visste ju vilka typer spelare de hade. Vi visste inte helt hur bra de var. Och jag tycker vi startade matchen riktigt bra och ska ju leda 3-0 efter 20 minuter, men stannade lite grann och ja, det var väl okej. Som sagt, viktigt med clean sheet. Alltså, vi måste ju göra mål borte. Så ja. Ni gör en fin inledning här och mål efter 32 sekunder. Hur viktigt var det att få med sig den energin? Ja, men det var ju jätteskönt också. Och vi fick en energi precis efter. Men kanske det också gjorde att vi tog det lite för lugnt. Men man kan inte klaga över mål efter ett minut. Det är ju en perfekt start nästan. Vad säger du om er insats som helhet över 90 minuter här? Nej, vi behöver vara bättre över 90 minuter. Om man liksom ska jämföra den med Östersundsmatchen, där var vi ju bra genom hela matchen. Och här mistade vi lite koll och lite kontroll. Så det var helt okej, men inte mer än det. Men det är ändå skönt att vinna 2-0. Och som du säger här några gånger, hålla nollan här. Nu har ni gjort det några gånger även i Europa här. Hur viktigt är det att få med sig dig in i en andra match och även ha gjort 2 mål? Nej, det är jättebra. Nu är jag ju själv försvarsspelare och där finns ingen bättre ting än att hålla nollet. Också i allsvenskan, men det är klart. Med bortemål och de regler där är det ju riktigt, riktigt fint med clean sheet hemma. Det känns som att du och Rasmus och Filip hittar varandra. Ni vet var ni har varandra nere, så att ni gör det väldigt bra. Vad har du att säga om ert samspel? Nej, men vi kommunicerar bra. Filip fattar vad vi säger nu eller hör det. Nej, men vi jobbar ihop och gör det bra. Och vi känner liksom till vår egenskaper. Filip är riktigt bra med bolden och Kasper och jeg er kanske lidt mere vanlige midtbakker, og vi supplerer hinanden rigtig bra, så det, ja, det ser fint ud. Og du har kommet ind mere og mere i laget her, känns det som, og som sagt spiller til en ordinarie trøje her. Hvad er dine styrker, ser du? Nej, men først og fremmest, det er jo fantastisk at spille. Det er jo rigtig roligt. Mange matcher nu, og ja, altså, min styrker er vel, jeg er bra i duelspillet, og kommunikerer mye, og forsøger ligesom at give alt 100% hver gang, og forhåbentligvis også gøre lidt mål på første snart, men nej, jeg kriger. Ja, på fasta situationer har vi sett ett par gånger några matcher och så även idag här. Du tajmar bra och det närmar sig ett första mål där. Ja, sista säsongen ingår ju ganska många mål och nej, det är klart det kommer. Jag jobbar på. Och nu retur om en vecka här. Vad tror du kommer att vänta er där? De kommer helt klart att presse mycket på i början av matchen och liksom försöka stressa oss, men vi må vise att ställa upp för början och visa att vi har kvalitet till att gå vidare. Vi måste också vinna borte. Ja, men det är upp till oss själva nu. Det måste vi göra klart det här. Och firandet med fansen efteråt, de ger ju ett fantastiskt stöd idag här också. Vad säger de om det? Nej, men det var jätteroligt. Också under matchen, alltså bra tryck från första minut. Ja, altså, og efter matchen, det er jo en vinst, og så kommer man ud og skal synge Norrköping låter, det er perfekt, jeg elsker det. Ni er som lag väldigt starka nu också, det er tredje raka vinster om man ser til Allsvenskan också her. Hvad er det ni gör så bra som enhet? Jeg tycker vi har været väldigt stabile, nu hadde vi tyvärr en match mod Sirius og Östersund, som der, altså, hadde vi bare fået en liga der, eller vundet dem, så har det jo været en altså, hubra som helst periode, men Anders har vi været stabile, altså vi bøjer jobbe mere i håb, altså vi spiller mere sammen end i bøjen, og med det her lag, der måste vi også vinde mange matcher, og forhåbentligvis så fortsætter det. Då säger vi tack för idag, nya tag mot Göteborg, kamrat derby på söndag då. Nej, jag ser riktigt, riktigt mycket fram emot det, altså det er, om vi kan få 3 poäng där, så bøjer det at se bättre ud, så ja, det bliver roligt også. Tack för idag, Rasmus. Selv. Like.